Ja, men hur läggs avans? Mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO-serie här på min YouTube-kanal. Så ja, jag hade då tänkt att starta igång en top 5-serie här på min kanal. Och som ni ser i bakgrunden idag så är det ett gameplay när jag kör en vanlig kombi helt enkelt med mina polare. Så det här kommer vara lite så här introduktion av själva serien. Hur den kommer gå till och så vidare. Så det kan vara bra att lyssna på den här videon om ni vill vara med och delta i serien helt enkelt. Så ja, vad då serien går ut på? Ni kommer då att lägga upp ett klipp på YouTube, olistat då, och, eller offentligt om man vill. Jag kommer visa snart hur man gör och så vidare, så var inte oroliga. Och sen så kommer du skriva i kommentarsfältet och länka videon till klippet då du har satt. Om du satt någon snygg ace på någon bana eller någon snygg 4K med AWP eller någon NV5-klutch, NV4-klutch, vad det kan vara. Om jag tycker det är tillräckligt snyggt så kommer jag ta med i min top 5-serie. Ja, jag kommer ge dig cred i videon och så vidare. Och ja, det är väl typ det. Och sen så har jag självklart några krav på vad liksom, hur din video ska vara och så vidare. Och jag har ett krav att det måste vara 720p, alltså HD, alltså inte full HD. Full HD är ett extra plus, men 720p minst. Och ingen musik i själva klippet. Filma gärna med ljud liksom på CS, om du filmar så demot liksom då. Kan vara bra, men ingen musik och 720p. Det är kravet helt enkelt. Sen lägger du upp det på YouTube, skicka till mig i kommentarsfältet, så gå in och kollar. Tycker du är tillräckligt bra så kommer jag ladda ner videon och använda det i min top 5-serie helt enkelt. Ja, det är väl typ så serien, vad det liksom går ut på helt enkelt. 5 clips kommer jag välja ut och jag kommer försöka lägga upp den här serien en gång i veckan. Vi får se hur det går. Jag ska försöka i alla fall. Men ja, om du tycker att det är bra att starta upp den här serien, eller om du tycker det är roligt att starta upp den här serien, glöm inte då att gilla videon så ser jag hur många som liksom tycker det är bra helt enkelt. Men nu tänkte jag hoppa in och visa hur ni ska liksom göra lite mer detaljerat, eller alltså för er som inte förstod, med YouTuber där, hur man ska ladda, liksom skicka videon till mig och så vidare. Så ja, vi hoppar in i det på en gång. Okej, så nu har jag tänkt att visa ett exempel på hur man kan skicka in sitt klipp till min top 5-serie helt enkelt. Så just nu är jag inne på min YouTube-kanal och det här är ett klipp jag la upp olistat för att visa mina kompisar lite bara. Så om vi kan till exempel bara kolla lite på det. Det var en liten trickshot jag satt på en MM-komp helt enkelt. I alla fall. Hur du då gör för att skicka den till mig, det är då att du kopierar den här länken. Och just det, för att ändra ditt klipp till olistat så klickar du där på info, inställningar. Ja, och sen så klickar du här står det olistat. Eller det kommer få stå offentligt först när du lägger upp det. Ändra bara till olistat och sen klickar på sparändringar. Gå in på klippet och kopiera den där. Och sen så har jag kopierat det. Då går jag in på, vi låtsas som att det här är videon, den här videon som ni kollar på just nu, är den här videon. Och sen så går ni in här. Och sen så skriver ni bara, kanske vad som helst. Ni behöver inte skriva, eller ni kan skriva liten text så att ni inte bara länkar videon. Ni kan skriva så här: tjena Sampe, här är mitt bidrag till din top 5-serie. Serie, så ska det vara. Och sen kan man länka videon sådär. Så, och det kommer säkert bli att många av era kommentarer kommer bli så här, vad heter det, blockerade. Eller alltså liksom att de hamnar bland, vad heter det nu, spam. Så här bland spam på YouTube, att jag måste gå in och godkänna dem. Det kommer bli som kanske hälften. Så ifall inte er kommentar kommer upp så kommer jag fixa det sen under dagen, lite senare på kvällen, ifall det inte har kommit upp. Så det kommer så typ så här att jag har fått några kommentarer som spam. Och det kommer vara så här länkar, för YouTube så här blockerar länkar. Vissa kommentarer som har länkar blockerar dem, men inte alla. Så jag kommer gå in och fixa det. Jag lovar, jag kommer inte glömma bort det. Så då kommer jag gå in här och kolla på er video. Kolla på videon, om jag tycker den är tillräckligt bra kommer jag ladda ner videon och använda den i min video helt enkelt.
Och självklart ge cred och så här, skriva namn. Och just det, skriv gärna ditt nickname också. Annars kan vi ta ditt bara YouTube-namn som det heter och skriva sen ner i hörnet på videon, på klippet, vem som spelar och sådär. Skriv gärna det typ i beskrivningen på din video. Men ja, annars var det nog allt för den här videon. Och den här serien kommer att starta igång om några dagar, så fort jag har fått, liksom fått in några 5 snygga clips. Men ja, det var allt för mig, och ha en fortsatt trevlig dag och kväll, så syns vi i nästa video. Ha det bra och hejdå!